De berättar att jag är 2 veckor för sent med att göra abort. Och när de berättar att jag är i månad 6 så började jag storböla. För jag är så pass ung och jag är så rädd för förlossningar. Jag heter Pernilla och jag blev gravid när jag var 19. Jag heter Tilde och jag blev gravid när jag var 18. Jag heter Clara Elise och jag blev gravid som 15-åring. Hur insåg du att du var gravid? Alltså jag fick ju veta när vattnet gick hemma. Jag var vaken hela natten och sen så ställde jag mig upp för att jag skulle gå och kissa och då tjofsade vattnet. Ouch. Och jag tänkte, gud alltså, nu har jag kissat på mig. Men jag är ju fortfarande kissnödig. Vad är det här? Alltså, så jag googlar ju. Mm. Det kan ju vara värsta jag gjort. Mm. Alltså livmoderhalscancer. Oh. Och jag började grina. Men jag tänkte, aldrig! Och då fick jag upp fostervatten och exakt så här ser det ut. Alltså jag gick liksom en bild med vattnet på golvet. Och bara, det är det här. Alltså, vad gör jag nu? Så jag ringde min syster som sov vägg i vägg. 85 gånger innan hon svarade. Och alltså, ja det var sjukt. Jag kan förstå det. Så jag åkte in med ett par trosor i fickan. Och inget mer. Märkte du inte på din mage alltså att den hade ändrats innan vattnet gick? Nej, alltså jag gick upp det kilot han vägde. Och så växte han, barnmorskan sa att han växte inåt mot ryggen. Och så drar det ut på längden. Så att jag märkte, alltså jag kan göra samma kläder nu som jag hade då. Ja, det är typ det värsta när man är gravid. Att man inte märker överhuvudtaget på magen. Ja. Du hade inte mens eller någonting sånt? Nej, jag gick ju på p-piller dessutom. Så att, och var väldigt, väldigt noggrann med det. Men, ja, nej. Ja, jag gick också på p-piller och skulle byta till spiral. För det visade sig att när de gör vaginalt ultra inför spiralen så ser de att jag är gravid. Och då säger de att jag är vecka 18. Så jag bara, ja men det är lugnt. Jag vill göra abort. Så sen säger de, nej du får prata med en kurator här på kvinnokliniken. Den kuratorn nämner senare att jag är över vecka 28. Och då var jag så, jaha. Så nu kan jag inte få abort längre. Efter ultraljudet som jag fick samma dag visade det sig att jag var vecka 30. Och det var också så, jag hade ingen mens på grund av p-pillerna. Jag gick runt i bikini hemma hela den sommaren. Det var ingen som märkte någonting. Jag har IBS så att min mage kan vara svullen ibland. Beroende på vad jag äter. Men det var inget sånt större. Ja, den är lite svullen idag liksom. Tänkte inte på att min mage var större för den var den inte. För min son växte också innan. Ja. Jag var hemma hos min killes mamma tillsammans med min kille. Den dagen vi upptäckte att jag var gravid. Då så hade jag märkt att jag hade fått bristningar på brösten. Och då så tänkte vi kollar med min killes mamma. Och så säger hon, så där brukar det ibland se ut när det produceras mjölk. Så vi ringde min mamma dagen efter, berättade, bokade aborttid. Eftersom jag inte visste att det var så långdraget. För min mage hade ju inte växt ingenting förrän efter vi hade fått reda på det. Det var då den började växa. Så vi åkte dit. De berättade att jag är 2 veckor för sent med att göra abort. Och när de berättar att jag är i månad 6 så började jag storböla. För jag är så pass ung och jag är så rädd för förlossningar. Alltså jag var så rädd för det. Jag var inte alls sugen på att skaffa barn överhuvudtaget för att jag var så rädd för förlossningar. Kejsarsnitt, massa sån här. Så jag blev jättechockad. Hela vår familj, alla våra vänner blev jättechockade. Men jag började mest gråta eftersom att jag fick inte liksom in det i huvudet att jag ska få en bebis. Typ
4 månader efteråt. Det här med att magen växte efter du fick reda på det. Min gjorde också det, samma dag. Ja, det Då är började det den växa. värsta. Och sen blev den bara större och större för varje dag som gick. Samma här. Och då var det ändå, vad var det, 10 veckor jag hade på mig. Och jag var också helt förstörd och bara grät. Jag sa att jag skulle göra abort. Jag vägrade ta in det de sa till mig. Och jag var fullt bestämd att jag skulle göra abort och jag var inte redo för detta. Jag var inte mogen nog för att föda ett barn. Det var de enda tankarna som gick hos mig. Men sen när de väl sa att jag inte hade något val, då var det så, okej, jag måste föda detta barnet. Och de sa att antingen får jag adoptera bort eller så får jag behålla det. Men ut måste den komma. Och då var det så, ja, men jag vill behålla han. Ja, jag hade total panik. Alltså, total panik hade jag. Jag tänkte så här, alltså, hur ska jag få hem han om han kommer frisk? Alltså, har han 10 år? Har han 12? Alltså, jag vet inte alltså, hur håller man den? Alltså, total panik hade jag. Jag grät och jag skrattade och jag grät. Alltså, vem är pappan för det första? Alltså, jag tänkte så här, men gud, alltså 9 månader sedan, jag vet inte vem den här pappan är eller. Alltså, det var mycket tankar på hur jag skulle få hem han och vad mina kompisar skulle säga, vad skolan skulle säga, absolut vad skolan skulle säga. Ja. För att jag hade 4 månader kvar till studenten. Alltså min familj, alltså såklart mamma, pappa och min syster som var min närmaste krets då. De blev ju jättechockade, men även glada. Speciellt min syster. För att hon fick följa med på ultraljudet som jag hade samma dag. För att då fick jag reda på könet. Och när hon såg att det var en pojke så blev hon jätteglad. Hon sa att det är pojken jag alltid velat ha. Och min mamma blev ju glad för att hon visste att jag har alltid sagt att mitt första barn ska vara ett pojke. Så då blev hon jätteglad för min skull. Och pappa, han blev väl också glad, men han visade inte känslorna så mycket. Men han köpte en liten nalle, en liten snutte. Som ett litet, jag visar att jag är glad. Ja. Familj och vänner de kom på de närmaste som bodde nära. De kom på gender revealen som vi hade på kvällen samma dag. Så det var allting snabbt i ett. Ja. Men det var väldigt, alltså jag måste säga att jag har haft en väldigt stöttande familj. Och det har jag också haft. Men alla var ju en total chock. Alltså när jag när jag gick ut offentligt så var det liksom 50 samtal och bara, alltså skojar du med oss nu? Jag bara, nej tyvärr, inte den här gången. Men det är mycket stött från familjen har jag fått. Men det är ju också en chock. Det tog ju tid för oss att få in att nu har hon ett barn. Vart var du i livet innan du blev gravid? Jag gick gymnasiet och hade precis fått jobb. Så jag var lite i min, festperiod. Mina drömmar under denna perioden var ju att fortsätta mitt jobb som elevassistent. Och jobba där länge liksom. Få en fast anställning. Ut och resa ville jag. Jag ville spara till en resa, spara till egen bil. Och vara med familj och vänner. Jag var också i min festperiod innan. Och nyss tagit körkortet, jobba, järnet gjorde jag. Och ja. Men jag hade lite samma mål med att första bilen, lägenheten. Jag jobbade också väldigt mycket och var med mycket kompisar. Så att jag spelade också till att resa med mina kompisar och så. Jag hade ju inte tänkt att skaffa barn förrän jag hade gått ut gymnasiet. Det är ju långt efter jag hade gått ut gymnasiet som jag hade tänkt att skaffa barn. Tills jag hade haft fast inkomst, lägenhet, körkort bland annat. Det var väl mest att kunna gå ut 9 med bra betyg som jag inte lyckades med. Så jag var inte direkt i någon sån här festperiod. Jag hade tanken på barn, men det var ju längre fram i framtiden. Jag ville ha jobb med stadig inkomst, eget boende, en relation, en stadig relation. Egen bil och jag ville hinna ut och resa lite. Med vänner bara liksom så, ta det lugnt, inte ha någonting du måste passa på liksom. Men så blev ju inte fallet.
Så jag ville egentligen vara gift också innan jag hade barn. Men det blev omvänt. Ja, jag också. Jag hade ju med 25 vill jag skaffa barn. Helst äldre. Men ja, det gick ju som det gick. Det blev ju inte så. Men ja, stadig inkomst, det är väl det viktigaste jag skulle säga innan jag skulle skaffa barn. Och en egen lägenhet. Ja. Men det blev inte så. Jag hade väl typ tänkt att skaffa barn när jag var över 28-29 helst. Jag var ju inte tillsammans med pappan när jag fick reda på att jag var gravid. Jag och min sons pappa var tillsammans en kort period. Och jag fick ju inte reda på att jag var gravid förrän ett bra tag efter det. Alltså personligen ville inte jag ha barn tidigt för att jag ville hinna uppleva saker som man blir ju visst begränsad med barn. Och jag ville inte ha den begränsningen för jag var ganska spontan innan. Ja, och jag är samma här. Alltså, det är deras val. Och jag vill ju, alltså är de lyckliga så får de ju jättegärna skaffa barn. Men jag var inte alls i den tanken. Nej, samma här. Det är ju alltid deras val oavsett vad. Ingen ska lägga sig i. Hur var tiden under din graviditet? Ja, jag festade. Jag festade som aldrig förr. Jag mådde inte dåligt, ingenting. Nej, kände det likadant. Festade från studenten nästan varje helg. Det var mycket festande. Nej, jag gjorde inte så jättemycket. Jag var inte direkt den som var i vängrupper så innan jag fick reda på graviditeten heller. Så det var inte så jag kände mig... Ibland kunde jag känna mig utanför väldigt mycket. För efter jag hade varit hemma en hel del när jag fick reda på att jag väntade barn så kom jag tillbaka ibland till skolan och då märker jag att alla sitter och pratar med varandra om någonting som har hänt i skolan. Men jag minns att jag hade skolbal eftersom att jag slutade 9:an. Och sen så var det skolavslutning dagen efter. Jag bestämde mig för att vara inne och vänta tills alla i hela skolan hade kommit in. För jag ville inte gå längst fram så alla föräldrar, elever och ser min gravida mage. För alltså man borde inte skämmas egentligen, men jag skämdes för att jag var så ung. Var liksom 15 år och var gravid. Vad skulle folk säga om mig där uppe? Så jag satte mig, det var ingen som märkte att jag var där överhuvudtaget. Som att jag satte mig när alla hade satt sig. Det var väldigt många som pratade bakom rygg. Vissa gånger fick jag reda på det, vissa gånger inte. Sen gick vi ut med det på TikTok. Och då fick jag 1,1 miljoner visningar på den. Så det hade liksom gått viralt överallt. Och då var det så, jag tror det var över 500 hatkommentarer. Över varför tar inte SOS sitt barn? Ni förtjänar inte, pappan kommer lämna er. När han väl ser hur det är med barn. Ja, ni är så pass unga barn som har barn. Hur tänker ni? Massa såna här. Det kunde liksom varit så illa ord att man kallar en för hora också. För att man hade ett barn. För de tror väl att man är en hora för att man har barn liksom. Vilket jag inte fattar heller. Och sen att man är en dålig mamma. Man kan vara dålig mamma oavsett ålder. Ja, alltså det snackades ju, det vet man ju liksom, hur ungdomar är. Man vet att det snackas men man hör inte allt. Och sen hade min tjejkompis en Halloweenfest i oktober, där slutet på vid Halloween. Och jag hade lovat henne redan innan att jag skulle komma. Så att jag kommer ju dit i min röda klänning som djävulen med en stor gravidmage. Men jag satt där med min läsk och vatten. Och lite snacks. Men det var inte så att jag drack bara för att jag var där. Men folk tänkte ju det. Oj, du är på en fest. Varför är du på en fest när du är gravid? Så det var många som snackade om det. Men de snackade ju bakom min rygg. Så att jag fick ju inte reda på detta förrän efter. Och man känner liksom så, jaha, ska inte jag kunna vara med mina vänner bara för att jag är gravid? Ska jag inte kunna vara med mina vänner bara för att jag har ett barn? Och sen är det ju många vänner som inte förstår konceptet med att ha ett barn. Jag kan inte bara gå bara för att du ber mig komma. Nej. Bara för att du vill träffas kan inte jag. Jag tror att de flesta kompisar är så, alltså när man har barn, att
och de själv inte har barn. Och verkligen kan förstå att jag kan inte komma till dig när du ber mig. Men du får jättegärna komma till mig. De flesta förstår nog inte riktigt vitsen i det. Nej. Berätta om dagen du skulle föda. Så jag åkte in på förlossningsavdelningen vid 9, tror jag. Och ja, de fick testa sätta mig i ett bad. Jag fick morfin. Sen fick jag epidural. För jag sa, ge mig all smärtstillande ni kan ge mig. För jag vill inte uppleva smärtan. Men vid 15:37 kom han. Och alltså, efter det har inte jag så jättemycket minne kvar av den dagen. För jag hade ju både morfinsprutor, epidural och lustgas. Så jag var inte så medvetande vad som hände. Men jag fick jag la och skrek efter förlossning. Efter han var ute la jag och skrek i smärta. Då jag kände att det var någonting kvar. Någonting mer skulle ut. Jag skrek, där är ett barn till, det är mer, det är inte klart. Alltså i full panik bara skrek. Men sköterskan sa, nej det är lugnt, allting är klart. Han är ute. Men när de fick tillkalla läkaren, när läkarna kom så visade det sig att jag hade ett hematom. Då är det ett blåmärke som fylls av blod på insidan av dig. Så den tryckte ju på. Så det kändes som att det var mer hela tiden. Ett till barn skulle komma, till huvud skulle ut. Och den känslan är ju inte så jätteskön. Så jag fick åka på akutoperation. Men det tog några timmar innan den akuta operationen hände. Ja, jag åkte in 7 på morgonen. Och jag var 6 centimeter uppe när jag åkte in. Så att jag låg ju där och bara, nej, jag vill göra kejsarsnitt nu på en gång. Jag vill inte ha den här smärtan. Och så sa de, men alltså, tyvärr så går inte det. Vad säger du? Vadå inte går? De bara, men alltså till du är 6 centimeter öppen. Alltså, du kommer tyvärr få föda vaginalt. Och så börjar krystvärkarna komma. Och så jag bara, nu kommer den komma. Så vi fick ju springa till förlossningssalen. Och så de ger mig epidural och lustgas. Ingenting hinner verka innan han kom ut. För han är född 08:52. Oj. Så att lustgasen tror jag hjälpte lite grann. Men epiduralen hjälpte inte alls. Och efter har jag inte heller så mycket minne kvar av vad som hände. Jag ringde först min mamma och berättade att jag började få värkar. För jag fick liksom så här panik. Är det på gång, är det på gång, är det på gång? Eftersom att det ändå var 2 dagar kvar. Jag var osäker för att jag skulle ta epidural. Så jag sa nej, jag vill inte. För jag hatar några speciellt i ryggen. Usch. Fast folk sa att det inte gjorde ont så tror jag liksom inte på det. För det är en så pass stor nål som ska in i ryggraden. Så jag sa nej, jag vill inte. Och min mamma och min kille var tvungna att tvinga i mig lustgas. För jag klarade inte av det för jag blev så yr. Och jag skrek för jag fick liksom som panik. Bara, när kommer han snart? De bara, han är snart på väg. Sen så vid 02:39 så var han ute. Så jag tycker väl mest verkarna gjorde mest ont. Alltså jag fick panik över det. Jag skrek att jag kommer dö. För jag hade sån oro och panik över det. Men när väl huvudet var ute så fick jag inte alls ont. Alltså när väl bebisen trycks ut så får jag inte ont överhuvudtaget. Det är verkarna som gör så ont för mig. Man kan aldrig förbereda sig tillräckligt på en förlossning tycker jag. Nej. Det blir aldrig som man har tänkt sig. Jag tänkte men det kommer gå snabbt. Det är enkelt. Jag blev igångsatt. Det kommer väl gå snabbt. Jag hade ingen aning. Nej, alltså jag minns inte. Alltså, mitt gick ganska fort. Så att jag minns inte hur verkarna... Jag minns att verkarna gjorde ont, men inte så jätteont. Jag tyckte det gick ganska snabbt för mig också. Det var liksom dagen efter på natten som han kom ut. Så jag tyckte det ändå gick ganska snabbt. Smärta vet jag skulle vara. För jag frågade min mamma typ varje dag. Hur ont gjorde det när du var på förlossningen? När du skulle föda ut oss? Hur ont gjorde det? Alltså hon ville ju inte göra mig rädd heller. Så hon sa ju, det kommer gå över. Och du kommer inte komma ihåg smärtan efteråt heller. För du kommer glömma bort typ allting angående din förlossning. Vilket hon hade rätt i också. För jag minns ju inte jättemycket. Nej.
Så smärtan visste jag skulle göra ont, men kanske inte så ont så att jag skulle typ skrika i hela förlossningsrummet. Men jag vet att många sa också att det går över så fort du får han på ditt bröst. Men jag hade ju sån smärta så att jag puttade bara bort min son. Jag kunde inte ta emot han. Jag la där och skrek i smärtan. Så jag var inte mottaglig liksom. Det var knappt att de kunde prata med mig. Jag hade liksom lustgasen kvar över munnen och näsan i några timmar efter. Och bara la och skrek. Jag tog inte emot honom på brösten först. Jag sa, jo, kan ni duscha? Jag vill inte ha sånt här gegg. Nej, vi kan tyvärr inte duscha, men vi kan torka av han. Ja, gör det. Alltså då gjorde han det. Sen kom han. Jag tycker inte om att bli kladdig. Det är bra när man har barn. Så de torkade av han och sen så gick det. Så det är väl typ det jag kommer ihåg. Och sen så att de skrek att gud, det är en kille, han ska heta Sven. Han kom på en fredag, jag på skolan på måndagen. Men skolan tog det väldigt bra och sa att jag får ju vara mammaledig om jag vill. Men jag sa, nu kör vi. Han får följa med. Så han var ju vår lilla maskot på skolan och tog ju studenten med oss. Han har en egen studentmössa som hänger hemma. Och, ja. Men i början var det så här, nej men mamma får ta han. Pappa får ta han. Min syster får ta han. Det tog 6 månader innan jag verkligen insåg att just det. Här står jag ute och jag har en son hemma. Så då åkte jag hem och sen dess har det liksom alltid varit han och jag. Och då var det så här, men gud, vad har jag hållit på med? Alltså, jag står här 1 på natten och min son ligger hemma och sover. Alltså, så här kan det inte vara. Och då tog jag verkligen att, nej men nu får det här vara bra. Nu åker jag hem. Och sen dess har jag liksom varit hemma. Jag kände också det. Jag var fortfarande i min festperiod, om vi säger så. Så om alla mina vänner var ju i den perioden. Så jag sa, men ska ni ut idag? Jag vill också ut. Mamma, kan du ta han? Ja. Jag vill ut. Och det var mycket så, men jag vill också vara mycket ledsen också för att jag vill också vara med dem. Jag ville kunna göra vad mina vänner gjorde. Det tog inte mig så jättelång tid att inse att jag hade en son. Jag hade ändå 2 månader på mig att förbereda mig på att jag skulle få en son. Så att när han väl kom, jag kände väl ändå, jag vill inte ha han riktigt. Det var lite det. Och det var väl jobbigt i sig för jag visste att han var min. Men samtidigt var det lite jobbigt för att han är min. Jag måste ta hand om han. Vad ska jag göra liksom? Så det var ibland när mina tjejkompisar var ute, var så, men jag kan köra er. Jag kan komma och hämta er. Bara för att komma iväg. Komma hemifrån. Speciellt kvittade om det var 1:00 på natten eller om det var 10:00 på dagen. Jag ville bara komma hemifrån själv. Ja, men så hade jag också. Alltså man ville verkligen krypa därifrån liksom, för att man känner ju så instängd i början tills man vänjer sig med tanken att men nu kommer det vara så här. Och speciellt som vi varit själv. Så att de har fått väldigt mycket hjälp från våra familjer. Men man känner sig ganska instängd i början. Verkligen. Hur är det att vara mamma idag? Idag är det bästa jag vet. Alltså, jag skulle inte kunna tänka mig ett liv utan han. Verkligen inte. Sen det finns ju såklart jobbiga stunder. Där man måste få vara själv. Ja. Och kunna vara jag. Och inte mamma jag. Och det får man ju absolut göra. Ja. Men det är det bästa jag vet att vara mamma idag. Ja, jag känner också det. Jag har haft min son nu i 2 år och några månader. Så jag känner att verkligen det bästa som finns är att vara mamma. Alltså han är min bästa vän. Den som mår man dåligt så kan man bara ha en stund med han så skrattar man igen. Ja. Man blir alltid på bättre humör. Men som du sa, att en stund för sig själv behöver man. Jo, det känns jätteskönt. Jag hade som sagt ångrat mig ifall abort var ett val. Verkligen, om jag visste hur bra jag mår nu. För hade jag inte haft ett barn nu så hade det nog inte varit så stabilt mellan mig och min kille.
Jag tycker det är jätteskönt att vara mamma egentligen. För han är det bästa som har hänt mig i hela mitt liv. Alltså, jag skäms verkligen inte nu över att jag har barn. Nej. Inget överhuvudtaget. För nu vet jag att de flesta vet hela vår historia, som att vi har gått ut med det typ precis överallt. Sen skolan, det orkar inte jag bry mig om heller, om folk satt och snackade eller inte. Oavsett vad, för folk kom ju fram till mig. Fast de inte pratade med mig så mycket så kom de fram till mig och sa: du är inte mogen nog att få barn. Folk som pratade om mig så har ju ångrat sig nu när de väl har märkt att vi klarar av att ha en bebis och att vi har mognat mer än de flesta i vår ålder. Så har folk ångrat sig och sagt: nu ser jag verkligen hur bra mamma du är. Så istället för att sitta och prata om någon, så vänta och se liksom när bebisen väl har kommit ut. Så får man ju avgöra. Jag hade ju mycket känslor också angående att vara singelmamma. Oh. Kommer jag någonsin träffa någon som vill ha både mig och min son? Kommer det hända? Ska jag leva själv med min son för alltid? Är det någon som kommer att älska mig men också älska min son? Mm. För det är ju det som krävs. Man kan ju inte hitta någon som bara vill ha dig för att du har en till med dig. Det blir en till på köpet. Men så hade jag också mycket tankar omkring. Men om inte jag är tillsammans med pappan, vem ska då kunna älska mig och mitt barn lika mycket? Ja. Men det finns karlar där ute som gör det. Men ni har partner nu, eller? Inte jag. Jag har en. Och jag har ett bonusbarn på det. Oj. Ja. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Var det någon som märkte eller misstänkte något innan du själv gjorde det? Alltså, nej. Nej. Nej, inte för mig heller. Mina vänner, eller 2 av mina vänner, sa: ta ett test. För de ville liksom att jag skulle vara... De ville vara säkra på att jag var gravid och inte. Eftersom att jag klagade på att jag hade ont i magen. Och hade så ont i magen, kramp hela tiden. Och sen kunde de ju inte säga någonting om min mens heller. Eftersom att jag hade gått på p-piller innan dess. Är pappan med i bilden? Nej, inte för mig är pappan med i bilden. Och han kommer troligen inte vilja vara med heller. Alltså, vi har ju ingen kontakt med pappan alls idag. Vi har aldrig haft kontakt. Så att han har ju inte ens sett hur han ser ut idag. Oj. Första gången var när han var 3 månader. Och det var första och sista gången när vi skrev på papperna liksom. För mig är pappan med i bilden. Men vår son bor mestadels hos mig. Pappan är kvar i bilden och vi bor båda 2 tillsammans med sonen och tar hand om honom. Och är fortsatt tillsammans också. Varför skyddar du dig inte? Ja, alltså jag hade ju p-piller. Sen så att varför man inte använder kondom, det är väl ganska dumt. Alltså rent ut sagt så är det ju det. Speciellt om man inte var tillsammans med pappan. Jag gick ju på p-piller och var tillsammans med pappan då. Jo. Men ja, kanske dumt att inte använda kondom, som sagt. Jag gick också på p-piller då vi började. Men sen slarvade jag ju såklart med det. Och då kunde det ha hänt under den perioden jag slarvade. Sen efter han hade kommit ut bestämde sig allihopa, alltså min familj, min killes familj, att fortsätt inte med p-piller. För det är inte 100% säkert. Det är ju inte egentligen något preventivmedel. Så vi bestämde oss att sätta in en p-stav. Jag blev allergisk mot den. Så nu går jag på p-piller igen. Ja, men kondom, nej, har jag aldrig använt egentligen. Eftersom att jag har gått på p-piller eller använt p-stav. Alltså angående att preventivmedel inte funkar, det är ju, jag tycker att det är väldigt dåligt egentligen. Jo. För att preventivmedel finns ju för att skydda oss. För att vi ska känna oss trygga med att ändå kunna ha sex. Och det är ju inte alla som tycker om kondom heller. Varken killar eller tjejer. Män eller kvinnor, vad man ska säga. Så att
att det finns preventivmedel, det är både för att skydda oss, men vissa preventivmedel kan även hjälpa till för att lindra mens och sånt. Och det är ju, jag tycker att det ska vara bra, ska funka. Ja, jag tycker samma sak. Vill du ha fler barn? Ja, jag vill ha fler barn. Kanske 1, max 2. Men det är ju i framtiden. När jag har eget boende, stadig relation, stadig inkomst och stadigt jobb. Jag vill inte ha fler barn innan dess. Jag vill också ha fler barn. 1, 2. 1 som det ser ut just nu eftersom jag har ett bonus och min dag. Men jag skulle jättegärna vilja ha fler barn. Jag är ju fortfarande osäker på det efter att jag blev så rädd under förlossningen. Men jag har ändå lärt mig något nytt efter det. Men i så fall tänker jag ett till barn bara. För jag vill ju helst att mitt första barn skulle vara en tjej. Men pojke spelar ju egentligen ingen heller roll. Men om jag nu ska få ett till så vill jag helst att det är en tjej. Jag tycker det ändå varit intressant. Man har fått höra nya historier och även fått berätta sin egen. Jag känner att man kan prata om det för att ni har gått igenom samma. Ja. Eller liknande. Ja, jag tycker också det är jätteskönt. Det händer ganska vanligt nu i dagens samhälle. Och det är ganska skönt att få prata med andra mammor som också förstår den. Ja. För hade jag vetat om jag hade fått samma upplevelse igen, då vet jag att det finns mammor som faktiskt kan ta emot en med öppna armar och förklara hur det var för dem. Och man ska verkligen inte skämmas eller prata om det. Absolut inte. Nej.